Stöd för lärande och skolgång. Tony, Emma och Pete är elever med olika behov. De har alla sina styrkor och utmaningar i skolan. Lyckligtvis kan var och en av dem få just det stöd de behöver. Alla har rätt till allmänt stöd. Läraren kan hjälpa vid problem som gäller lärandet under skoldagen. Sonny får hjälp med att märka ut sina läxor och ibland får han stödundervisning. När det allmänna stödet inte räcker till övergår man till intensifierat stöd. Läraren gör tillsammans med andra yrkeskunniga en pedagogisk bedömning för Emma och Emma får en egen plan för sitt lärande. PT har ett mer omfattande behov av stöd. Utgående från den pedagogiska utredningen fattas ett beslut om särskilt stöd för honom. Som verktyg i vardagen för PTNIP. Behovet av stöd följs upp och utvärderas kontinuerligt i samarbete med föräldrarna och eleven själv. Alla har rätt till likvärdiga förutsättningar för lärande. Läs mer på adressen oph.fi eller i den lokala läroplanen om hur stödet ordnas i praktiken.